Kan du komma ner med mina pengar? Kan du komma ner med? Det är ju enda du bryr dig om pengar. Alltså, du skiter ju allt och alla. Ja, men snälla någon, du får ingenting annat just nu. Jag är så jävla trött. Och skicka den jävla missbrukaren från Motala som ska ligga med jävla sken ner. Jävla fintunge rent ut sagt. Vilken missbrukare från Motala? Ja, skulle du se titta på Jacke nu? Gud, vilken fin kontakt ni får. Det är så jag spyr alltså. Jacke, eller vem pratar du om? Ja, lägg på telefonen och kom ner till lägenheten istället. Men jag är inte hemma, jag är iväg och jobbar.